nu på video och DVD. Goodyear presenterar Hydra Grip. Ett helt nytt däck som har unik mönsterform som förvandlar vatten till vägrepp. Gummit greppar våta vägar bättre än något annat däck. Goodyear, because not all tires are the same. På Pedigree-centret upptäckte vi att de mest livfulla hundarna är de som får en perfekt balanserad måltid. Resultat, nya Pedigree. Den perfekta balansen av läckra ingredienser som din hund behöver och de nya läckra duobitarna med krispig yta och mjukt köttinnehåll. Nya Pedigree, för hundens bästa. Inom 5 minuter kommer han att köpa joggingkläder. För att göra något som han inte har gjort på åratal. Den olympiska andan finns i oss alla. Framtiden tar Visa, oavsett vart den tar dig. Kolla här. Det här är ett vanligt Statoil-kort. Har du ett sånt? Då tycker jag du ska byta till ett sånt här. Det kan du handla med överallt. Så får du tillbaka pengar också. Riktiga pengar. Så du tycker att det är svårt att ta dig fram när du kör i stan och använder kortet till att handla en pansarvagn kanske. Då får du tillbaka 1 000 kronor av. Eller om du är trött på jobbet och börjar handla med strutsar istället. Då får du tillbaka 50 kronor för varje struts du köper med kortet. Poäng på allt. Och sen förvandlas de till pengar och så. Riktiga pengar. Bra va? Mamma. Hur känns torr hud? Underbart len. Nivea Body Milk har en formula så rik och återfuktar så effektivt att din hud omedelbart känns mjuk och smidig. Imorgon kväll så är det premiär för Sveriges nya filmkanal som heter TV4 Film. Där kommer vi fortsättningsvis att serveras 16 timmar film 7 dagar i veckan. Och premiären firas med Tom Cruise-tema. Klockan 8 på kvällen så startar Top Gun, tätt följd av filmerna Firman och Days of Thunder. Den kvinnliga huvudrollen i Days of Thunder spelas för övrigt av Nicole Kidman och hon finns även med i kvällens andra film i Movie Night i gott sällskap av George Clooney. Filmen heter Fredsmäklaren. Movie Night presenteras av Siba, Philips och ginsa.se. Sophie joined the police academy and is now working the streets in Baltimore. Her brother married Gabriella, moved to Vegas, and started the Golden Pockets Casino. The fish became a delicious casserole with tomatoes, mushrooms, garlic, onion, salt, and a touch of white wine. The car was praised by journalists all over the world. In Sweden, it was called a complete success. In the United States, it received the Car of the Year award in Automundo magazine. Enjoy a test drive at your nearest Volvo dealer. Ett aktivt liv kan vara krävande. Actimel är en probiotisk yoghurtdrink med L-caseidifensis. En bakteriekultur i harmoni med ditt tarmsystems bakterieflora och ett underbart sätt att börja dagen med. Actimel från Danone. Din mage kommer att tacka dig. Prova Actimel 0,1%. Mindre fett, mindre socker, lika effektiv. Du står väl för fan inte och snusar? Den nya videomobilen NEC E616 är här.
Nu får du den utan extra kostnad med 3 fri 60 för 199 kronor per månad. Kom med dina vänner och börja direkt. Besök närmaste butik eller ring 020 33 33 33. 3. 3. 3. Felix indiska masala smakar som om du var där. Upplev spännande smaker och ingredienser från hela världen. 4 nya rätter från Felix. Really? Big line at the toll booth. You know those electronic passes? Yeah. Used to be one lane, then two, now three. And you don't have one? No. It's the on-demand world. Huh? Electronic pass connects to toll booth. Toll booth connects to bank. Bank to your credit card. You come in here with your laptop, click, click, pay your bill through the air. But you don't get it, so you wait in line. That means something. IBM integrationslösningar för en värld som är on demand. Yo, brothers, what's up? Nu är det mobilregn, överslager Sverige. Köp två påsar chip, skriv en slager refräng. Och en mobil kan bli din. Tävla om en mobil om dagen till 18 maj. Mobil. Res till Danmark, boka Göteborg, Frederikshamn eller Varberg, Grenå hos Stena Line eller din resebyrå. Stena Line, making good time. I år kanske vi målar det gult. Nästa år så kan det bli en annan färg. Grått. Vet jag inte. Ja, hitta alla de rätta färgerna till de rätta priserna. Goda råd får du på köpet. Välkommen. Okej, släpp alla hämningar. Här är en ny mix. Nya Magnum Intense med oemotståndlig chokladtryffel. Provkör Saab 9-5 linjer business hos din Saab-handlare. Ja, och med Toffefi har du allt du gillar på en och samma gång. En knaprig hasselnöt i cola. Nougatkräm. Och härlig choklad. A family party for you and me. It's so much fun to be. Man har så kul med Toffefi. Ett väsen fast mellan två världar. Ett medium. I got a message from Sam. Hennes enda hopp att överleva. I need your help again, Otome. There's something we need to do. En film om evig kärlek som trotsar även döden. Patrick Swayze, Demi Moore och Whoopi Goldberg. Wanna kiss my butt? I Oscars belönade Ghost. Premiär på torsdag klockan 10 på TV4 Film. En tragisk olycka där ingen saknar offret. Måste ju finnas föräldrar, släktingar, kompisar, vad fan som helst. Ungar existerar väl inte i någon jävla tomrum? Spåren leder till smuggelaffärer med dödligt gods. Vi har en sprängd flykting, förmodligen död på grund av något misstag med smuggelkortset. Peter Haber, Mikael Persbrandt. Du sover ju inte precis med regelboken under kudden, Gunnvald. Jag sover inte alls. I Bäck, pensionat Pärlan, söndag klockan 9 i TV4. Stadig, smidig, pigg, tyst och med förvånande gott om plats.
Expressen, december 2003. Styrrespons, växelreglage, bromsar, smidig motorstyrka. Allt är på topp. Auto, motor och sport, december 2003. Barnsäkraste bilen enligt Euro NCAP, november 2003. Välkommen till Ford för en provtur. Thomas Ledin med vidöppna fönster. Vad kan du göra åt dig? Ett nytt skönt akustiskt album med Thomas. Hade jag aldrig tänkt mig att vi skulle leva. Thomas Ledin, möt våren med vidöppna fönster. Ta hem Thomas till dig. Snart föds en ny stjärna. TV4 Film, den nya kanalen som visar långfilmer från mitt på dagen till sent på natten. Det är så jävla bra, fan. Vill du veta hur du kan få tillgång till TV4 Film? Tjena. Gå in på tv4.se/film eller text TV sidan 690. Såg du! TV4 Film, Sveriges nya filmkanal för alla filmälskare. Sverige har fått nya införselmöjligheter från kontinenten. Och Citroën C5 Kombi rymmer 49 backar. Mest i klassen enligt tidningen Teknikens Värld. Andra bilar med generösa lastutrymmen är Sara Picasso och C3. Välkommen till Citroën. Smartare bilar, klokare affärer. Eurohits, we load. You touch my ta-la-la. 28 Eurohits på en dubbel CD. Eurohits, we load. Bara de bästa låtarna med de största artisterna. Eurohits, reload. Nya serien Laserpass visar perfekta självjusterande laserlinjer. Två av dem lokaliserar även trä eller metall och el. Perfekt för montering av kakel, klinkers, skåp och hyllor. Nu kan du sätta upp allt du vill, helt rakt och säkert. Men bara från Black & Decker. Vad du än behöver kan vi hjälpa dig att hitta. På eniro.se kan du göra webbsökningar på samma plats som du hittar gula sidorna. Här hittar du adresser, telefonnummer och kartor, även till privatpersoner. Eniro, find it easy. Med upp till 5 bilder i sekunden är det lätt att ta en perfekt bild. It's back to before, I'm not that sure. I wanted to be there, but now I feel so sore. Smaka Valio Jo-yoghurt, nu även med 30% mindre socker. Robert här. Jag har fått ett kort från Orvar som skriver så här. Jag går regelbundet på bio. Men andra biobesökare har ofta synpunkter på min frisyr. Säg inte att jag ska klippa mig, för det vägrar jag. Upp med hakan. Nu har vi TV4 Film på boxer och du kan se storfilmer på din egen TV och mysa i soffan. Aj. För bara 159 kronor i månaden får du TV4 Film och alla andra kanaler i boxerpaketet. Tycker du att jag är ful nu? Snygg!
TV4 Film bjuder på svensk film när den är som bäst. Tjena! Gösta Ekman och Marika Lagerkrans i Nu är pappa trött igen. Skratta! G, som i gemenskap. Ser inte deppig. Slutspel om Johan, arbetslös utan TV mitt under fotbolls-VM. Tre svenska succéer på tisdag i Sveriges nya filmkanal. TV4 Film. I parlamentet imorgon, är man rasist om man ser ner på landsortsbor? Nej, jag har märkt att jag har blivit ganska illa behandlad, tycker jag. Jag har varit ute och rest i egenskap av stockholmare. Alltså folk är ovilliga att hjälpa till och de bara stirrar på mig. Händer det här på landsbygden och allt? Ja, även inne i Bagdad. Vi ses imorgon. Det här är inte klokt. De behandlar mig som om jag var till salu. Har inte du förstått någonting? Man gör som de vill, annars... Annars vad då? Annars dör man. På söndag klockan 18 finns jag i Bingolotto-studion. Du sitter med dina brickor och Kristina Lindberg sjunger. Missa inte det, klockan 18 på söndag. Sverige har fått en ny filmkanal. Nu får du en hel tidning om TV4 Film. Stjärnorna, premiärerna, filmerna. Laddat med erbjudanden värda över 4 000 kronor. TV4 Film landar snart i din brevlåda. Box of La Croix Alvi, please. Wow, Belinda, very pretty. I'm going on a date. You don't seem too keen. It's a blind date. Belinda, he could be the love of your life. Or a total jerk. Yeah, wish me luck. Sverige har fått nya införselmöjligheter från kontinenten. Och Citroën C5 Kombi rymmer 49 backar. Mest i klassen enligt tidningen Teknikens Värld. Andra bilar med generösa lastutrymmen är Zara Picasso och C3. Välkommen till Citroën. Smartare bilar, klokare affärer. Jag heter Christian Björn och har designat OBH Nordicas ny produktserie Symphony. Christian Björn har skapat serien Symphony för våra skandinaviska kök med material, design och funktion som grund för sitt formspråk. OBH Nordicas serie Symphony utgör ett enkelt och stilrent inslag i det moderna köket. Flotta produkter är en viktig del av vårt liv. Symphony från OBH Nordica, designing good life. Hade du gymnastik idag? Ja. Vad gjorde ni idag då? Mest fotboll. Men nu, apropå det, du behöver väl få gympaskor eller? Nej. Det behöver jag inte. Jag behöver inga. Jag är så van. Utan. Så det känns bara konstigt. Om jag får gympaskor. Det är vår hos Granngården. Köp en riktig högtryckstvätt och en T-racer från Kärcher för altanrengöringen. Bara 2290. Ses! Ett aktivt liv kan vara krävande. Actimel är en probiotisk yoghurtdrink med L-casei defensis. En bakteriekultur i harmoni med ditt tarmsystems bakterieflora. Och ett underbart sätt att börja dagen med. Actimel från Danone. Din mage kommer att tacka dig. Prova Actimel 0,1%. Mindre fett, mindre socker, lika effektiv. Kolla här. Det här är ett vanligt Statoil-kort. Har du ett sånt? Då tycker jag du ska byta till ett sånt här. Det kan du handla med överallt. Så får du tillbaka pengar också. Riktiga pengar. Så du tycker att det är svårt att ta dig fram när du kör i stan och använder kortet till att handla en pansarvagn kanske. Då får du tillbaka 1 000 kronor av. Eller om du är trött på jobbet och börjar handla med strutsar istället. Då får du tillbaka 50 kronor för varje struts du köper med kortet. Poäng på allt. Och sen förvandlas de till pengar och så. Riktiga pengar. Bra va?
ens vi målar i gult. Nästa år så kan det bli en annan färg. Grått. Vet jag inte. Ja, hitta alla de rätta färgerna till de rätta priserna. Goda råd får du på köpet. Välkommen. Goodyear presenterar Hydra Grip. Ett helt nytt däck som har unik mönsterform som förvandlar vatten till väggrepp. Gummit greppar våta vägar bättre än något annat däck. Goodyear, because not all tires are the same. Köp nyheten Hydra Grip hos Däckia. Däckia, gör din bil bättre. Siemens Dynapower. Som är bästa dammupptagning är bäst i test enligt Konsumentverket. Dags för röstning i Paradise Hotel. Pakter och känslor sätts på prov. I think my mom would think you're adorable. I'm just gonna pray to God that some people get really sick of each other. Ingen på hotellet går säker inför röstningen när spelets regler plötsligt ändras. Charlotte, nobody leaves Paradise without... Paradise Hotel, onsdag klockan 8 i TV4. Stort grattis, Torsten. Än en gång har du tagit hem en seger i stupstocken. Den allra sista veckan. Den här finalveckan kommer att gå till på följande vis. I eftermiddag så kommer en jury att anlända. En jury som ska bedöma er, men framförallt plocka fram en av er direkt till final. Förstår alltså, håller ni på att bajsa på sig nu? Måndag klockan 7.